Digital föreningsmässa. Syntolkning. Rösten som hörs tillhör Hans Rengman, ordförande och ledare Friluftsfrämjandet. Löpande under presentationen syns stillbilder och filmklipp. Hans sitter och berättar om föreningen. Hans. Hej, jag heter Hans Rengman och är ledare i Friluftsfrämjandet. Ska Skogsmull och jag ta med dig på en liten tur genom allt vi gör i vår förening. Filmklipp syns. Skog filmat från ovan. De allra minsta barnen samlas med sina föräldrar till öppna skogsgläntan för sång och musik. Knopp och knytte upptäcker lite grann i omvärlden spännande saker. Skogsmull kommer på besök och kanske vill han smaka på ett pinnbröd. Efterhand så provar vi nya äventyr. Cykla, klättra, paddla kanadensare och naturparkour. Och mera mat. Vi gillar att fika och äta ute. Filmklipp syns. Människor som åker långfärdsskridskor. På blanka isar här hemma så träffas vi och åker långfärdsskridskor. Ibland får vi ploga och när det är snöigt då kan vi åka skidor på fjället istället. När vi träffas så tränar vi ofta säkerhet och övar oss så att vi ska vara trygga på isen och när vi paddlar kajak. Två filmklipp syns. Kajakpaddlare, en person som tittar ut i naturen. Att våga prova på är viktigt för alla. Och här har vi, hjälper vi i Friluftsfrämjandet till med aktiviteter som när nya Uddevallabor vill komma ut i naturen och prova någonting nytt. Och här har vi en cykelkurs för ovana cyklister. Bild syns, cykelkurs, filmklipp syns, offroadcyklister. På Härstafjället norr om Uddevalla finns mycket leder, vandringsleder, stugor, sjöar. Och de här stugorna de är till för dig som medlem och för alla andra. De går att hyra, de är öppna ibland. Vi vandrar mycket där året runt. Dels på söndagar, lite häftigare vandringar kanske. Och på, som vardagsvandrarna som är ute på dagtid med daglediga. Tre filmklipp syns. Naturparkour, barnaktiviteter, långfärdsskridskor. Vi är ute oavsett väder. Det behövs ingen avancerad utrustning eller dyra kläder, men vi hjälper gärna till och talar om vad som är praktiskt och bra. Det här blir vårt bidrag till ett bättre Sverige, folkhälsa. Alla mår bra och alla får vara med. Är du sugen på att bli ledare? Du är välkommen. Kanske har du också tillsammans med dina kompisar en idé och då kan vi hjälpas åt så ni får nya möjligheter. Jag hoppas du har hittat någonting här som är spännande för dig. Skogsmulle och jag säger hej kolikok. Kontaktuppgift till förening. Friluftsfrämjandet Uddevalla. Uddevalla@friluftsfrämjandet.se. friluftsfrämjandet.se/Uddevalla. facebook.com/Uddevalla friluft. Digital föreningsmässa. Filmen är ett resultat av samarbete mellan Uddevalla kommun och Delmos, Delegationen mot segregation.